Men här kommer den första inspelningen av Kurt Olsson. Kurt Olssons födelse kan man väl säga i radion. En Kurt Olsson som kanske inte helt hittat sin senare arroganta stil och självuppblåsta attityd, men den låter sig anas. Ja, nu är det bara några få dagar kvar här tills drottning Silvia kommer och besöker Göteborg. Hon ska besöka en typisk vanlig Göteborgsfamilj i en förort. Och jag befinner mig här ute i Biskopsgården. Ja, du kanske själv kan berätta hur ni har blivit uttagna till det här besöket av drottningen. Ja, jag vet inte riktigt hur det har gått till själva uttagningen. Men vi fick ett brev här på posten häromdagen. Där det stod att drottningen Silvia alltså, och så en annan drottning tror jag var från utlandet som heter Potilla, var väldigt intresserad då. Jaha. Och vill besöka en vanlig familj, va? Ja, så vilket land vet du det från? Jag vet inte det. Sydamerika tror jag. Jaha. Eller Afrika. Jag vet inte det. Jaha. Vad förväntar sig drottningen då utav det här besöket? Framgår det utav brevet? Nej, eller? Det står ingenting sånt. Det står bara att vi ska vara precis som vanligt. Ska inte städa extra och ingenting sånt. Ingen mat ska de ska bara komma. Jaha, så att... Men ni kanske tänker bjuda på någonting? Ja, ja, jag ska väl se om jag kan göra någonting. Ja. Ja, du är hemmaman kanske vi ska berätta. Ja, just det. Det kanske inte är så vanligt. Ja, min frugan Gun, hon fick barn... Den sista tösa alltså, hon föddes för 2 år sedan. Sen började hon jobba då nästan direkt. Så har jag varit hemma sedan dess. Jaha, men är detta någonting typiskt? Det är väl inte någon typisk familj egentligen detta i Göteborg, eller är det det? Kan du berätta vad du har gjort tidigare lite grann? Ja, du jobbade på varven, men så lade de ner dem. Jag har jobbat med det förut, innan jag blev hemmafru. Men... Vad gör din fru? Hon arbetar. Jaha. Utanför hemmet? Ja, just det. Ja. Tror du att du har någonting att lära drottning Silvia om hur vanliga människor lever? Nej, det tror jag inte. Inte? Nej, jag tror faktiskt att de är ganska vanliga också. Hon och kungen. Drottningen och kungen? Ja, jag tror att de lever precis som vanligt. Ja, aha. Men syftet med det här besöket, tror inte du att det är att få se hur vanliga människor lever och... lära och kanske kunna hjälpa människor i deras vardagsbekymmer. Ja. Det kanske är därför de kommer. Jag vet inte varför de kommer. Vad tror du att du kommer att få för råd av drottningen? Bara en skötsam och snäll far eller någonting. Jag vet inte. Nej. Vad tycker du är de största problemen här i området? Om man nu tänker på barnen och hur de har det. Jag tycker det är jättekäckt här ute. Så det är det? Ja, det fungerar jättebra. Ja. För att vi har ju detta huset då. Ja. Och så är det en lekplats precis utanför huset. Ja. Men sen har jag bara precis rätt över gatan har jag affärer, nästan allting. Vi behöver aldrig åka ner till stan, aldrig in till centrum och köpa saker om man säger så. Nej. Utan här finns allting. Det gör det. Ja. Och käkt på alla sätt. Så ni trivs väldigt bra? Ja, vi trivs jättebra. Ja. Sen vi flyttade hit. Vi har bott här i 12 år blir det nu. 12 år, ja. Mm. Hur är det med det här med de här giftutsläppen från i luften från Volvo? Det skrivs ju så mycket om det bara. Ja. Ni är inte oroade? Nej. Att barnen drabbas nej, av jag tror inte på cancer? Nej. Det är klart det luktar ibland, det gör det va. Men det är ju, då stänger vi fönstren, det känner man inte sen. Kommer du att berätta detta för drottningen nu? Att det luktar? Nej, jag kanske inte menar så, men just ta upp de här problemen som ni i alla fall kanske upplever då. Med höga hyror och... Ja, det är klart jag kommer att... För att, jag menar, som så, vi har 4 rum och kök, va? Ja. Och betalar 1352 kronor i månaden. Ja. Ja. Och de, jag vet inte hur stort de har. Vilka? Kungen och drottningen. Nej. Jag vet inte hur stort de har, va? Nej. Det är ett gammalt hus. Som de bor i alltså. Ja. När är det här byggt då? Ja, det här är byggt då för 17 år sedan. Ja. Vi har bott där 12. Ja. Slottet är byggt för... Ja, det är mycket äldre än 17. Så jag vet inte hur gammalt jag kan fråga henne det också. Ja. Det här med barntillsynen och sådär, här ute finns det dagensplatser? Ja, det vet jag faktiskt inte. Nej. Det tror jag inte att det gör. Det finns inte till? Nej, jag tror inte det. Nej. För att men jag är ju hemma. Hur tror du att drottningen löser sina problem med barntillsynen? Jag fattar inte hur hon orkar med 2 barn och så allt det jobbet som hon har, Silvia menar. Ja, jobbet menar du? Jag är ute och reser mycket. Jag är ute och reser och... Äter och nästan varenda dag är de ute. Ja. Alltid på någonting. Så nu kommer vi hit imorgon.
Men du tror inte hon har barnen med sig? Ja, det tror jag inte. Men det hade ju varit käkt. Det hade varit roligt om hon hade haft dem med, för att de är ju precis jämngamla med mina. Jaha, hur gamla är dina barn? De är 3 och 1,5. Jaha, det är precis. Och det är pojken och en töse? Pojken och en flicka också. Ja. Sista är en flicka. Sista en flicka, ja. Mm. Vad tänker du ta upp nu med drottningen, om vi kunde sammanfatta det lite bara? Ja, jag ska ta upp det då med hyrorna. Ja. Och så ska jag ta upp det här med barnuppfostran. Ja. Och så ska jag ta upp, jag vet inte riktigt mer, nej. Vad är de största kostnaderna för drottningen och kung, tror du? Ja, det är nog samma som hyran. Ja, det är stora hus. Och så mat. Ja. Nu så skulle de väl flytta för barnens skull, skulle de flytta? Ja, till Sofia Rob. Ja. Och har ni någon möjlighet att flytta någonstans nu i sommar till exempel? Nej, det har vi inte. Ni har ingen sommarstuga? Nej. Eller? Nej, det har vi inte. Ni kan dra tillbaka? Nej. Så ni, vad gör ni här på sommaren? Förra sommaren var det ju som tålig väder, så det spelar ju ingen roll. Så ni satt mest in? Ja, jag var hemma. Ja. Pyste. Där var den allra första Kurt Olsson-inspelningen. Han var en ganska stillsam hemmaman så där i början av sin bana. Och upphovsmännen var alltså Lasse Brandeby förstås, Anders Wellhed och som intervjuare Hans-Åke Eriksson.